Hos oss på Carnegie Fonder så är alla välkomna. Oavsett om man är nyfiken på att börja spara i fonder och har bara några hundralappar, eller om man är en rutinerad fondsparare som söker unika nischade produkter, så har vi fonder för alla. Vi har funnits sedan 1988 och har fokus på långsiktig förvaltning av våra fonder, där vi har aktiefonder, räntefonder och blandfonder. Tanken är att ha fonder som passar alla olika behov. Varför man ska spara hos oss är att vi bjuder på en närhet till förvaltningen. Dels genom att man får träffa våra förvaltare på olika typer av events. Vi skickar löpande ut information till våra kunder i syfte att utbilda dem kring sitt sparande. Det gör vi via nyhetsbrev och månadsbrev och vår egna tidning. Vi har även en grupp av kundspecialister som jobbar mot våra kunder för att ge den allra bästa personliga servicen. Så ringer man in till oss så svarar vi inom 10 sekunder. Och syftet med kundspecialisterna är egentligen att agera bollplank för våra sparare i deras frågor som gäller våra fonder eller kring sitt eget sparande. De tre mest populära fonderna hos oss är Strategifonden, Sverigefonden och Carnegie Corporate Bond. Det är vad våra kunder väljer att spara i mest. Strategifonden är en blandfond som blandar både aktier och räntor och förvaltas av John Strömgren. Den har funnits sedan start. Sverigefonden är en ren aktiefond som förvaltas av Simon Blecker med fokus på svenska, välskötta, stabila företag. Har också funnits sedan start. Carnegie Corporate Bond däremot är en lite mer försiktig räntefond som förvaltas av Niklas Edman och Maria Andersson. Och den har funnits med sedan 1990 och är till för en, som sagt, lite mer försiktig sparare. Utöver våra breda fonder så har vi även lite mer unika specialiserade fonder som du kan läsa mer om på carnegiefonder.se. Och de kallas för Select. Du blir enklast kund hos oss genom att gå in på carnegiefonder.se och vår onlinetjänst Carnegie Fonder Online. Där kan du öppna upp ett konto med hjälp av mobilt bank-ID. Och du kan öppna både ett vanligt traditionellt fondkonto eller så kan du öppna ett investeringssparkonto. Det tål att upprepas att vara kund hos oss passar för egentligen vem som helst. Oavsett var man är i livet eller hur stort eller litet belopp man önskar spara i, så är man varmt välkommen att spara hos Carnegie Fonder.